göra om turborosa till en bastubil. Okej, nu är det dags. Efter 3 veckors hårt arbete så är den färdig. Ja, den står ju där bakom. Innan så tänkte vi passa på att tacka Marcus för genialiska idéer, Jonas för att vi får använda hans tomt och garage, och såklart Free Trailer som hjälpt till att få den här filmen att funka så bra. Och Fiat för att skapa en bil som gick och såga i tur. Som är rosa också. Inte för att vi har någon sponsor, men de har ju ändå gjort bilen liksom. Precis. Så Rasmus, nu vill jag bara att du gör alla en tjänst och öppna garaget. Här är den! Den är rosa och det är en bastu! Visst blev det så jäkla fel? Eller hur? Vår bastubil! Nu finns det bara en sak kvar att göra. Vad är det? Basta! Ja! Målet är ju så här, vi ska med bilen puttra till en sjö och sen tända upp en skön bastu, bara du vet så här, bada lite, basta. Vart har vi sjön då? En bit härifrån i alla fall. Det finns ju mycket sjöar i Sverige. Så vi hoppar in och så puttrar vi till sjön. Bra. Häng med! Den gnisslar som en dröm. Som en klocka går den. Och någon har byggt in mitt bälte. Ja, det var jag det. Safety third. Och den här ska hålla hela vägen till sjön. Alltså, vi kommer knappt fram. Vi har nu tagit oss 50 meter. Vi rullar! Ja, det här är helt sjukt att vi har en bastu på jul. Lite gnisslig skulle jag väl säga, men vem är inte det liksom sådär på söndag? Vilken bil hade inte gjort det om man byggde på en 2-ton bastu på den? Ja, jäklar. Fan, nu blir det köstockning här alltså. Det här är inte bra. Men gasa då. Men jag vågar inte köra så fort med den här. Jag är uppe i 25. Kör dem! Vad är det för väg det här? Är det 70 eller? Det blir vad det blir, som man brukar säga. Det är inte så noga vad liksom vägen säger vad det är för hastighet. Bastubilen bestämmer själv vad det är för hastighet. Men kolla där Rasmus, där är ju en sjö. Och det står ju det på skylten. Vad nära det var ändå. Vi svänger in här då. Kör. Men kolla. Där är ju sjön. Men... där är ju sjön. Eller vad fan är det där? Där är ingen sjö. Vi måste titta på sjön. Vad är det här för jäkla sjö? Det här är inte sjö. Det är ju en barnpool. Ja, det är mindre än vad jag trodde i alla fall. Det är stabilen. Och det är ju vått. Ja, nej men hörru, då vi kör. Vi sätter igång bastun nu, kom. In i bastun. Nu ska vi äntligen testa den. Slänger in en pinne. Sådär, nu är det bara vänta en 15 minuter, en kvart ungefär. Så då hinner man byta om till badbrallor och sen är det bara basta! Okej, då switchar vi till badbyxor. Kan jag färdiga igång? Sen är det bara basta! Jäklar, vi bytte ja, sådär ja, nu har vi tänt igång bastun och den är lite varm. Och nu ska vi testbasta. Vi måste in nu, det är riktigt kallt ute. Ja, det här är inget skönt alls. Kom, nu går vi in. Av med skorna. Ja just det, inga skor i bastun. Åh jäklar, hur är vattenrinken? Och slev. Stäng dörren. Då kickar vi igång då, premiärskopan. Lite mer värme ska vi ha faktiskt. Oj, oj, oj. Oj. Jäklar, känner du? Ja jäklar, kommer imma direkt. We'll be right back.
In i bastun! In i bastun! Öppna luckan! In i ryggen bara! Gillar ni vår fina bastubil? Skriv det här nere i kommentarerna. Jag tycker det var ganska nice i alla fall. Ja, nice. Det var riktigt nice. Och hörni, glöm inte att gilla och prenumerera så ska vi försöka göra mer såna här sjuka grejer. Ja, precis. Ja, ha det grymt. Nu ska vi värma oss lite. Stäng nu för fan, nu är det kallt. Det drar. Det drar!